Ja, ChatGPT är din nya superkollega som aldrig sover, som kan alla världens språk och som också har flera olika examina. Inte minst så alldeles nyligen så klarade den juridiska examina. Så att det här är absolut en superkollega som du kan ha nytta av i din vardag. Vilket gör också samtidigt att fler kan göra de arbetsuppgifter som du gör idag. Fler människor får det här superverktyget att använda i sitt jobb. Vilket gör att konkurrensen om ditt jobb ökar. Vanligtvis betyder ju det också att lönerna på sikt går ner. Samtidigt, för att göra det väldigt så är det komplext, för att det är också så att det finns en grupp människor som också kommer få det här verktyget att kunna göra ännu mer och ännu bättre och mer specialiserade arbetsuppgifter än vad de gör idag. Vilket gör att de kommer bli ännu mer attraktiva på arbetsmarknaden och dra ifrån vad gäller löner och efterfrågan på deras tjänster. Så jag skulle säga att det funkar åt båda håll samtidigt, men framför allt så drar den isär grupper på arbetsmarknaden. De arbetsuppgifter som kommer påverkas allra mest, det är de kognitiva arbetsuppgifterna som framför allt då tjänstemän på svenska arbetsmarknaden har. Det handlar om allt ifrån finansiell analys till exempel, medicinska diagnoser eller revision. Det här är ju också arbetsuppgifter som du har erövrat under lång tid och investerat också kanske i långa universitetsutbildningar för att få. Så att det här kommer påverka framför allt tjänstemän och de med högre utbildning skulle jag vilja säga.